Lektion 1. Uppföljningskommunikation. Låt mig samla siffrorna och återkomma till dig inom kort. Låter bra. Jag uppskattar att du tar dig tid att göra det. Naturligtvis. Jag vill se till att vi fattar det bästa möjliga beslutet. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att ha all information hjälper mycket. Till sist skulle jag vilja veta om du behöver något mer från mig. Ja, om du kunde kontrollera tidslinjerna för leverans skulle det vara till hjälp. Absolut. Jag ska se till att ta med det i min uppföljning. Tack. Jag känner mig mer säker med all denna information. Jag är glad att höra det. Låt oss se till att vi är väl förberedda. Lektion 2. Kustkultur. Det finns fiskelägen runt hela kusten. Det är ganska pittoresk. Det låter vackert. Jag älskar charmen med kustsamhällen. Ja, och jordbruket är också viktigt i regionen, särskilt för den lokala ekonomin. Verkligen. Det visste jag inte. Vilken typ av jordbruk gör det? De odlar en mängd olika grödor, inklusive frukt och grönsaker. Det är intressant. Jag slår vad om att de lokala marknaderna är livliga och färgglada. Absolut. Färska råvaror från området är ett stort drag för besökare. Det låter som en underbar plats att uppleva lokal kultur. Det är det verkligen. Du kan lära dig så mycket om samhället där. Lektion 3. Naturens inflytande. Det är en bra poäng. Naturinspirerade element kan ge en känsla av lugn till alla utrymmen. Jag håller helt med. Att ta med sig utomhus kan vara så lugnande. Ja, och det skapar en koppling till naturen som många längtar efter. Exakt. Växter och naturmaterial kan verkligen förvandla ett rum. Har du testat att införliva några naturliga element i ditt hem? Ja. Jag har några växter som verkligen livar upp mitt vardagsrum. Det är fantastiskt. Jag har hört att växter också kan förbättra luftkvaliteten. Det gör det. Dessutom ger de en touch av liv och färg till utrymmet. Jag kanske bara måste skaffa lite för min plats också. Lektion 4. Reseambitioner. Tja, jag vill utforska en ny stad och koppla av på en vacker strand. Det låter som en perfekt tillflyktsort. Har du en specifik destination i åtanke? Jag funderar på någonstans tropiskt, kanske med en rik kultur att utforska också. Det skulle vara fantastiskt. Att blanda äventyr med avkoppling är det bästa av två världar. Exakt. Jag vill också uppleva det lokala köket och aktiviteterna. Har du funderat på hur länge du vill stanna? Jag tänker på en vecka. Det borde ge mig tillräckligt med tid att njuta av allt. Det låter perfekt. Du kommer att ha gott om tid att varva ner och utforska. Jag kan inte vänta med att börja planera denna resa. Lektion 5. Morgonpromenader. Den parken låter perfekt för morgonpromenader.
Jag gillar verkligen att börja min dag utomhus. Absolut. Den friska luften och landskapet kan verkligen sätta en positiv ton för dagen. Jag håller med. Ska vi gå tillsammans någon gång? Ja, det skulle jag älska. Det skulle göra upplevelsen ännu roligare. Kanske kan vi utforska olika vägar varje gång vi går. Det låter som en rolig idé. Det håller saker intressanta. Dessutom kan vi motivera varandra att hålla fast vid det. Exakt. Att ha en promenadkompis gör stor skillnad. Låt oss planera för början av nästa vecka då. Lektion 6. Ta sig runt. För att nå monumentet kan du ta en taxi eller använda kollektivtrafiken. Det låter bekvämt. Är kollektivtrafiken lätt att navigera? Ja, det är ganska lätt att använda, särskilt med tecken på engelska. Det är bra att veta. Jag känner mig mer bekväm med att använda den nu. Dessutom är det ett bra sätt att se mer av staden när du reser. Jag håller med. Jag älskar att observera den lokala livsstilen under pendlingar. Exakt. Det bidrar till den övergripande upplevelsen av att besöka en ny plats. Ska vi leta upp de bästa vägarna innan vi åker? Definitivt. Att planera i förväg kan spara tid och stress. Lektion 7. Väderkontroll. Definitivt. Förresten, har du kollat vädret för morgondagen än? Nej, jag har inte haft en chans. Ska det regna? Jag har hört att det kan komma några skurar, så det är bra att kolla. Det skulle vara användbar information. Vi kan behöva justera våra planer. Exakt. Det är alltid bättre att vara förberedd på växlande väder. Ska vi packa paraplyer för säkerhets skull? Ja, jag tycker det är en smart idé. Hellre safe än sorry. Håller med. Jag ska se till att ta med mig. Stor. Men låt oss hoppas på klar himmel. Lektion 8. Sjukhusbesök. Jag har en resa till sjukhuset i morgon. Jag måste få ut mina tonsiller. Nej då. Det låter lite skrämmande. Är du nervös? Lite, men jag vet att det är en vanlig procedur. Det är sant. Många har gjort det utan problem. Exakt. Jag vill bara se till att allt går smidigt. Jag förstår. Har du någon att ta dig? Ja, min familj kommer att finnas där för att stödja mig. Det är jättebra. Att ha stöd gör stor skillnad. Jag hoppas att snart vara på benen igen. Lektion 9. Biljetter till offentliga ceremoni. Meningen var små biljetter. Dessa biljetter gavs till personer som deltog i en offentlig ceremoni. Det är intressant. Vad var det för ceremoni? Det var ett firande av samhällsprestationer och milstolpar. Det låter meningsfullt. Hade alla möjlighet att delta?
Ja, biljetterna gjorde det möjligt för människor att delta och njuta av festligheterna. Jag älskar sådana händelser. De för verkligen människor samman. Exakt. Det främjar en känsla av gemenskap och stolthet. Var det några speciella aktiviteter eller föreställningar? Ja, det fanns tal, musik och till och med några lokala matstånd. Lektion 10. Nagelbitningsvana. Jag vet inte om min bror någonsin kommer att sluta bita på naglarna. Det kan vara en svår vana att bryta. Vill han sluta? Det gör han, men det verkar som om han kämpar med det varje år. Jag kan tänka mig. Det är ofta lättare sagt än gjort. Varje januari tänker han sluta, men det varar aldrig länge. Det är intressant hur vanor kan vara så långlivade. Ja, och ibland krävs mer än viljestyrka för att förändras. Kanske kan han prova några tekniker för att hjälpa honom att sluta. Det är en bra idé. Positiv förstärkning kan fungera för honom. Lektion 11. Ny ugnsköp. Tja, jag köpte nyligen en ny ugn från ett märke känt för sin effektivitet. Det är spännande. Vilka funktioner har den? Den har ett självrengörande alternativ och olika tillagningslägen. Det är fantastiska funktioner. Det måste underlätta matlagningen. Ja, och den värms upp snabbt, vilket är en enorm tidsbesparing. Jag förstår varför du valde det märket. Effektivitet är nyckeln i köket. Exakt. Jag vill lägga mindre tid på att laga mat och mer tid åt att äta. Har du testat några nya recept med den än? Inte än, men jag ser fram emot att experimentera snart. Lektion 12. Samhällsengagemang. Under de senaste 20 åren har vi verkligen varit i samhället från början. Det är imponerande. Det visar på ett starkt engagemang för lokal utveckling. Absolut. Men hade vi varit redo för utmaningarna på vägen? Det är en bra fråga. Det är ofta mycket mer komplicerat än det verkar. Ja, frasen alldeles för enkel fångar ofta inte verkligheten. Exakt. Samhällsarbete kräver mycket engagemang och anpassningsförmåga. Har du sett några specifika förändringar i samhället under den tiden? Ja, många förbättringar har gjorts, men utmaningarna kvarstår. Det är en kontinuerlig resa, eller hur? Lektion 13. Arbetskrav. Vilka är kraven för denna tjänst? Stark kommunikationsförmåga och erfarenhet är viktigt. Det är vettigt. Kommunikation är nyckeln i alla roller. Absolut. Det är avgörande för lagarbete och samarbete. Kräver de några specifika kvalifikationer också? Ja, relevanta examina eller certifieringar kan också vara viktiga. Jag förstår. Det är bra att veta vad man ska förbereda sig på. Säkert. Att ha rätt kompetens kan göra stor skillnad.
Funderar du på att söka en liknande tjänst? Lektion 14. Middagsplaner. Ska jag göra annars? Kanske en rostad grönsakspasta och en fräsch sallad. Det låter läckert. Rostade grönsaker ger så bra smak. Jag håller med. Dessutom är det ett hälsosamt alternativ som är lätt att förbereda. Ja, och du kan anpassa den med vilka grönsaker du än har till hands. Exakt. Det är ett bra sätt att använda upp rester. Planerar du att lägga till några speciella såser eller kryddor? Jag funderar på en vitlöks- och örtsås för att förhöja smakerna. Mums. Det kommer verkligen att höja rätten. Jag kan inte vänta med att prova det. Lektion 15. Låna föremål. Om du vill låna mina verktyg någon gång är det såklart bara att vara försiktig med dem. Tack. Jag uppskattar det. Vilka verktyg har du? Jag har en borrmaskin, några skiftnycklar och en slipmaskin. De är alla i gott skick. Det är perfekt. Jag skulle kunna använda en borr för några hemprojekt jag har i åtanke. Kom bara ihåg att lämna tillbaka dem i samma skick. Tack. Absolut. Jag tar väl hand om dem. Hur länge kan jag låna dem? En vecka borde vara bra. Om du behöver mer tid, bara låt mig veta. Låter bra. Jag ska se till att avsluta mina projekt snabbt. Jag kan inte vänta med att se vad du skapar. Lektion 16. Hälsofokus. Hej, hur mår du? Jag hörde att du har fokuserat på din hälsa. Jag mår bra, tack. Jag har försökt äta bättre och träna regelbundet. Det är fantastiskt. Vilka förändringar har du gjort hittills? Jag har börjat laga mat och springa på morgonen. Det låter bra. Att laga mat kan spara mycket tid under veckan. Exakt. Det hjälper mig att hålla fast vid mina hälsosamma mål. Tycker du om att springa? Jag är. Det rensar mitt sinne och ökar min energi för dagen. Det är häftigt. Fortsätt så. Det låter som att du är på rätt spår. Lektion 17. Säkra resor. Det är vårt nöje att hjälpa dig. Ha en säker resa och låt oss veta om du behöver något mer. Tack. Jag uppskattar verkligen all din hjälp. Naturligtvis. Vi vill se till att du blir väl omhändertagen. Det betyder mycket för mig. Tycker du att jag ska packa något specifikt? Jag rekommenderar att du kollar vädret innan du åker. Bra idé. Jag ska se till att göra det. Och glöm inte att ta med alla nödvändiga dokument. Ja, jag ska dubbelkolla mitt pass och biljetter. Perfekt. Säkra resor, och jag kan inte vänta med att höra om din resa. Lektion 18. Marknadsundersökning. Absolut. Vi bör göra marknadsundersökningar för att få en bättre förståelse för kundernas behov.
Det är ett smart drag. Vilka specifika områden ska vi fokusera på? Jag tycker att vi bör undersöka kundernas preferenser och köpvanor. Ja, att förstå vår publik hjälper oss att skapa bättre produkter. Exakt. Det är viktigt att veta vad de värdesätter högst. Ska vi skicka ut enkäter eller göra intervjuer? En kombination av båda skulle kunna ge en heltäckande bild. Det låter som en gedigen plan. Låt oss börja skriva några frågor. Jag är spänd på att se vilka insikter vi kan samla in. Lektion 19. Reseplanering. Hej, har du funderat på att planera en resa nyligen? Ja, jag har velat utforska nya platser. Det låter spännande. Har du en destination i åtanke? Jag överväger några alternativ. Kanske någonstans tropiskt. Tropikal låter fantastiskt. Vad tilltalar dig med dessa platser? Jag älskar stränderna och möjligheten att uppleva olika kulturer. Det är en bra anledning. Har du rest mycket till tropiska platser tidigare? Inte så mycket som jag skulle vilja, så det här skulle vara ett fantastiskt äventyr. Låt oss titta på några alternativ tillsammans. Lektion 20. Kontorskrav. Jag har lite information som personerna på kontoret behöver. Det är bra att höra. Vad kräver det? Du kommer att behöva besöka ett kontor någon gång för att samla alla nödvändiga detaljer. Det är vettigt. Det är ofta lättare att få information personligen. Exakt. Möten ansikte mot ansikte kan snabbt klargöra många saker. Ska jag förbereda något för det besöket? Ja, ta med en lista med frågor för att säkerställa att du täcker allt. Jag ska. Det låter som ett produktivt möte framför oss. Definitivt. Jag är säker på att du kommer att samla all information som behövs. Lektion 21. Karriärpreferenser. Vad föredrar du för din karriär? Jag är öppen för olika branscher, men jag har några favoriter i åtanke. Det är ett bra tillvägagångssätt. Vilka branscher funderar du på? Jag är särskilt intresserad av teknik och sjukvård. Det är båda snabbt växande fält. Vad lockar dig till dem? Jag älskar hur teknik kan förbättra liv, och sjukvård är alltid viktigt. Absolut. Det är givande att arbeta inom områden som gör skillnad. Ja, jag vill känna mig uppfylld i mina yrkesval. Det är ett klokt perspektiv. Fortsätt att utforska dessa alternativ. Lektion 22. Matvanor. Du vet, han brukar komma tillbaka med ont i magen för att han äter så mycket. Verkligen. Det låter obehagligt. Lär han sig någonsin av det? Inte riktigt. Han verkar njuta av maten för mycket för att bry sig. Jag kan relatera till det. Ibland är mat alldeles för frestande. Exakt. Men det är viktigt att lyssna på kroppens signaler.
Ja, måttlighet är nyckeln, särskilt när det kommer till överseende måltider. Har du någonsin haft en liknande upplevelse? Definitivt. Jag har lärt mig att ta fart på bufferna. Det är en bra strategi. Allt handlar om balans, eller hur? Lektion 23. Filminställningar. Hon har många favoritskådespelare och skådespelerskor. Det är intressant. Har hon någon favoritfilmgenre? Ja, hon tittar ibland på sorgliga filmer som verkligen drar i hjärtat. Jag förstår varför. Känslomässiga filmer kan vara så effektfulla. Absolut. De leder ofta till djupa samtal efteråt. Gillar du också att se sorgliga filmer? Ibland, men jag föredrar komedier för att lätta upp stämningen. Det är rättvist. En bra mix av genre håller saker intressanta. Säkert. Det är trevligt att utforska olika känslor genom film. Lektion 24. Globala anknytningar. Organisationen hade anslutningar i alla 6 kontinenter med över 170 medlemsländer. Det är imponerande. Det måste vara utmanande att hantera ett så stort nätverk. Definitivt. Att samordna med så många kulturer och regler är komplext. Jag kan tänka mig. Vilka är huvudmålen för organisationen? De fokuserar på att främja internationellt samarbete och utveckling. Det är en ädel sak. Det är viktigt att arbeta tillsammans globalt. Ja, och det kräver förståelse och respekt för olika perspektiv. Exakt. Samarbete är nyckeln till att lösa globala utmaningar. Jag är spännande att se hur de fortsätter att växa och anpassa sig i framtiden. Lektion 25. Äventyr väntar. På äventyr låter direkt perfekt. Jag kunde inte hålla med om att utforska nya platser. Absolut. Det är något spännande med att upptäcka det okända. Har du funderat på vart du vill åka först? Jag lutar mig mot bergen. Jag älskar att vandra och den friska luften. Det låter fantastiskt. Utsikten måste vara hisnande där uppe. Ja, och jag gillar utmaningen med en bra vandring. Hur är det med dig? Jag har alltid velat utforska en pulserande stad fylld av kultur och historia. Det skulle vara kul. Energin i städer kan vara så inspirerande. Exakt. Låt oss planera våra äventyr tillsammans. Det kan bli väldigt roligt. Lektion 26. Musikaliska val. Hur är det med att lära sig spela saxofon? Det låter som väldigt roligt. Eller kanske du föredrar ett stränginstrument som en fiol eller en cello? Jag har alltid beundrat djupet i ljudet från en cello. Cello har en vacker, fyllig ton. Det kan verkligen väcka starka känslor. Exakt. Men saxofonen har en så livlig, optimistisk atmosfär. Sann. Det är bra för jazz och ger mycket energi till musiken.
Vilken tror du skulle vara lättare att börja med? Jag skulle säga att saxofonen kan vara mer tillgänglig för nybörjare. Bra poäng. Jag kanske borde ge det ett försök först. Lektion 27. Tydlig kommunikation. Jag håller med. Låt oss vara tydliga och inkludera specifika datum för bättre tydlighet. Det är en bra idé. Det hjälper alla att hålla sig på samma sida. Exakt. Det undviker all förvirring om tidslinjer och förväntningar. Ska vi skriva ett e-postmeddelande som beskriver allt? Ja, låt oss se till att markera de viktigaste datumen och uppgifterna. Jag tar hand om det. Det är viktigt att kommunicera effektivt. Absolut. Tydlig kommunikation är avgörande för smidigt samarbete. När vi skickar ut det kan vi följa upp för att säkerställa att alla förstår. Bra plan. Låt oss göra det här projektet till en framgång. Lektion 28. God affärssed. Det är viktigt att prata med människor innan de pratar med dig, särskilt i affärer. Jag håller med. Att bygga relationer är nyckeln till att förstå andras behov. Walton ansåg också att bra affärer från leverantörer borde skickas vidare till kunderna. Ja, transparens i verksamheten bygger förtroende och lojalitet. Exakt. Det skapar en win-win situation för alla inblandade. Har du sett exempel på företag som gör det här bra? Ja, många lokala butiker fokuserar på samhällsengagemang och rättvisa priser. Det är uppmuntrande. Det visar att etiska metoder kan leda till framgång. Säkert. Allt handlar om att skapa en positiv inverkan. Lektion 29. Önskar och önskningar. Dessa önskemål är intressanta eftersom jag inte skulle vilja slösa bort dem. Ja, det är viktigt att få ut det mesta av det vi har. Jag tror inte att jag skulle vilja ha miljontals dollar om det innebar att jag förlorade mina värderingar. Det är ett klokt perspektiv. Rikedom bör komma med ansvar. Exakt. Jag föredrar att ha tillräckligt för att leva bekvämt och hjälpa andra. Jag känner likadant. Det handlar om att skapa balans i livet. Ja, och att fokusera på upplevelser snarare än materiella saker är nyckeln. Absolut. Minnen varar längre än ägodelar. Låt oss behålla det tänkesättet när vi strävar efter våra mål. Lektion 30. Matinnovationer. Middag eller en glass kanske bara dyker upp ur en maskin. Det låter futuristiskt. Tänk vad bekvämt det skulle vara. Det skulle definitivt spara tid på matlagning och städning. Ja, men skulle det smaka lika gott som hemlagad mat? Det är den stora frågan. Färska råvaror gör vanligtvis stor skillnad. Sann. Jag tycker att det är något speciellt med att laga mat själv. Jag håller med. Matlagning kan vara en kreativ och trevlig process. Det är också ett sätt att få kontakt med andra när man delar måltider. Exakt. Låt oss uppskatta konsten att laga mat samtidigt som vi njuter av moderna bekvämligheter.
Lektion 31. Flexibelt ledarskap. Sammanfattningsvis är ett flexibelt förhållningssätt till ledarskap viktigt i dagens värld. Jag kunde inte hålla med mer. Anpassningsförmåga kan avsevärt påverka ett teams framgång. Ja, ledare måste svara på förändringar och utmaningar effektivt. Har du sett framgångsrika exempel på flexibelt ledarskap? Absolut. Företag som anammar förändring tenderar att frodas under tuffa tider. Det är imponerande hur vissa ledare främjar innovation genom flexibilitet. Exakt. Att uppmuntra TM-input kan leda till bättre lösningar. Det är en bra poäng. Samarbete är nyckeln i alla ledarroller. Låt oss ha dessa principer i åtanke när vi utvecklar våra egna ledarskapsförmåga. Lektion 32. Möta nya människor. Det är fantastiskt att höra. Har du träffat alla på kontoret? Inte än, men jag har redan träffat några kollegor. Det är en bra början. Det kan ta tid att lära känna alla. Ja, jag ser fram emot att få kontakt med fler människor. Att bygga relationer på jobbet kan göra stor skillnad i arbetstillfredsställelse. Absolut. Det är trevligt att ha vänner på arbetsplatsen. Har du hittat någon med liknande intressen? Ja, ett par av dem gillar vandring och utomhusaktiviteter, precis som jag. Det är fantastiskt. Kanske kan ni planera några utflykter tillsammans. Lektion 33. Business Essentials. Aktiviteterna för att skapa och sälja en produkt eller tjänst är fascinerande. Ja, det är de verkligen. Vilka tycker du är de viktigaste funktionella områdena i verksamheten? Jag skulle säga att marknadsföring och försäljning är avgörande för att få ut produkten. Definitivt. Men produktion och kundservice är lika viktigt. Exakt. Varje område måste arbeta tillsammans för övergripande framgång. Har du själv varit involverad i något av dessa områden? Ja, jag har gjort en del marknadsföringsarbete och det är verkligen givande. Det är jättebra. Att förstå alla aspekter kan verkligen förbättra dina färdigheter. Säkert. Det är en kontinuerlig inlärningsprocess i affärsvärlden. Lektion 34. Kollektivtrafik. Stor. Hur ofta går bussarna i det här området? De går vanligtvis var 15:e minut under rusningstid. Det är ganska bekvämt. Det gör det mycket lättare att ta sig runt. Ja, och det hjälper till att minska väntetiderna, vilket alltid är ett plus. Tycker du att kollektivtrafiken är tillförlitlig här? För det mesta, ja. Det är vanligtvis enligt schemat. Det är bra att veta. Jag föredrar att åka kollektivt när jag kan. Samma här. Det är miljövänligt och ofta mindre stressande än att köra bil. Exakt. Låt oss då planera våra resor med bussystemet. Lektion 35. Mellanbarnsperspektiv. Jag tror att jag gillar att vara mellanbarnet. Jag kan relatera till min stora syster och min yngre bror.
Det är intressant. Att vara i mitten ger dig ofta ett unikt perspektiv. Exakt. Jag får se båda sidor av saken, vilket hjälper mig att medla konflikter. Det låter värdefullt. Tycker du att det är lättare att förstå deras synpunkter? Ja, definitivt. Jag kan känna empati med min systers ansvar och min brors sorglösa attityd. Det måste dock vara en balansgång. Hur klarar du det? Jag försöker lyssna på båda och ge råd när det behövs. Det är ett moget förhållningssätt. Att vara mellan barn verkar ha sina fördelar. Det gör det verkligen. Jag uppskattar den roll jag spelar i vår familjs dynamik.